nästa talare är Svetlana Sarik. Varsågod. Tack för ordet. Förra året utsågs Helsingborg till Sveriges bästa cykelfrämjande kommun. Det är 8 olika punkter som man bedömde, och vi var inte bäst i klassen när det gäller de 7 första. Det är till exempel att det är många som cyklar där Lund är bäst och Malmö också bra. Till exempel att folk gillar staden som cykelstad, det är Örebro och Malmö som är bäst. Men vi var bäst på punkt nummer 8, och den punkten var den kommun som anstränger sig mest. Vi är bra att anstränga oss, och vi är bra att ha väldigt höga ambitioner. Så en cykelhiss skulle definitivt passa väldigt bra där. Och faktum är att det finns en bilnorm i samhället. Det är många av oss som går såna, eller kör korta sträckor som är under 5 kilometer. Om cyklandet ska bli mer attraktivt för stadens invånare, så om vi ska utveckla vårt samhälle och minska klimatavtryck, så måste vi göra någonting åt det. Teoretiskt, om cyklandet ska bli ett bättre alternativ, då ska det tänkas på hållbar mobilitet, på jämställdhet, trygghet och på radikala lösningar. I de radikala lösningarna ingår cykelhiss. Vi har en grupp i samhället som har hamnat i en så kallad trafikfattigdom. Det är människor som inte kör bil. De antingen har inte råd att köpa en bil, eller kör de inte av andra anledningar. Och sen har vi, vissa av dem tycker att kollektivtrafik är dyr, eller hamnar de utanför på grund av trafikplanering, hur trafikplanering är utformad. Den gruppen har knappast råd att köpa en elcykel. När allt summeras, så har vi i Helsingborg fått bättre cykelbanor. Cykelnätet har också blivit bättre, och cykelhiss skulle vara en naturlig del i utvecklingen. Cykelfrämjandet har årligen en sammanställning som heter kommunvelometer. Och där fick Helsingborg 9 av 10 möjliga poäng. Men fortfarande står det ett rött kryss i kolumn: genomfört andra åtgärder för att främja kombinerad mobilitet mellan cykling och kollektivtrafik. Nu har vi vår cykelparkering på knutpunkten, och nästa steg skulle naturligt vara en cykelhiss. Pendlare som en grupp där jag tillhörde tidigare, som bor till exempel på Fredriksdal och pendlar mellan Malmö och Helsingborg, har väldigt svårt på eftermiddag att cykla hem. Det är väldigt enkelt på morgonen, men på eftermiddag är mycket svårare i uppförsbacken. Vi är väldigt positiva till cykelhiss, och vi yrkar bifall till KS besvarade, men vi hoppas att en cykelhiss blir verklighet inom kort. Tack.